andra advent. Om man ska predika advent så är det liksom hjälp på att predika man då. Det är redan förutbestämt. Man måste liksom säga vissa saker, eller hur? Det är därför de sätter mig på det. Bara förstått. Förra söndagen, första advent, så hade inte gudstjänst här. Men de texter som man läste då, det är att Jesus rider in i Jerusalem. Han rider in som konung och han hälsas av folket. Och de lägger ut mantlar, de lägger ut olika palmblad och kvistar och sådana saker. För att visa på att konungen kommer. Och antiklimaxet är ju att konungen kommer ridande på en åsna. Liksom, och han kommer i ödmjukhet och inte alls så som en konung skulle göra. Så han kommer inte i triumftåg på det sätt som man tänker att han borde göra. Och den här söndagen så läser man om i olika kyrkor om hur riket, Jesus talar om riket. Och det är det vi ska prata en del om idag. Riket, Guds rike, att det är nära. Och hur det fungerar. Men när det är advent så är det ju så att då har vi ofta väldigt många olika traditioner. Som ni ser här så är vi fruktansvärt otraditionella, för att här finns inga adventsljusstakar. Nej. Känner inte att det är jobbigt, va? Ja. Jag har med mig någonting annat sen. Vi ska få ljus, ni kan vara lugna. Om ett tag ska jag se om min dotter hjälper mig att tända. Men det är så här att i våra familj så är inte vi så där jätteduktiga på traditioner heller. Eller hur? Ursäkta. Vi har ett problem. Det är att mina föräldrar bodde och min mamma bor kvar nere i Halland. Som är 50-60 mil liksom åt det hållet ungefär. Och Elins föräldrar bor 75 mil åt det hållet. Och varje stor högtid och sånt, då är det liksom bara att fundera vilket håll ska vi åka nu. Och då blir det inte riktigt att man hinner göra sig det jättemycket traditioner och att man kan göra sina egna, utan då kanske man tar efter lite andra egentligen. Och jag bodde i USA för några år sedan och då fick jag en liten sån här kulturchock. För på juni, jag tror det var 14 år sedan, så åkte jag och en kompis ner till Los Angeles. Och då finns det någonting alldeles fantastiskt jätteberömt där. Och det är en speciell gata. Där man har tävlat om vem som kan ha flest ljus på utsidan av huset. Och det är liksom så här, man tänker, ja, det är väl ganska mycket ljus. Men alltså, när man börjar närma sig en kilometer från så ser man som en ljuskvast bara på himlen. Och börjar inse att det här är seriöst. Och när jag kom dit så... Man kan säga att det var inga problem att man kunde titta in i husen och se vad den gjorde, för man blev så bländad så man såg liksom inte det. Så folk ville inte vara rädda, privat eller inte så. Utan dit åkte alla, jättemycket folk, och så åkte man gatan sakta fram där. Och så var det som en ljuskvast på bägge sidor också. Helt strålkastare, bara helljus rakt in i ögonen. Och så tänkte man, det måste gå minst ett kärnkraftverk för det. Och sen förstod jag som att detta alltså var början någon gång i tiden som en tävling. Och sen började sprida sig och så skulle man ha lite mer. Och det var ju liksom, hela huset var totalt klätt. Det var figurer på ovanpå, hela trädgården var totalt ljus överallt. Och sen tänkte jag på att jag var hemma. Och speciellt tror jag tänkte på det året efter när jag var hemma igen. Vilken helt annan tradition vi har i Sverige. Mm. När man åkte förbi hus här så var det liksom inte en ljusvägg. Utan då är det bäst att se man inne i huset. Så ser man en ljusstake som lyser. Man kanske ser en stjärna som lyser. Och man ser olika belysningssaker på insidan. Och så tänker man, men mysigt det ser ut. Istället för att bli bländad på det sättet av alltihopa som är utanpå. Och sen är det ju veckan som var, så efter vi varit ute, utegången som vi hade i vår husgrupp, så körde jag hem Maggan. Man vet vad hon säger då till mig när vi åker, det är väl någon gata här uppe, jag åker bort där hon bor i Nyby. Så säger hon så här, åh vad vackert det är med alla dessa ljus på utsidan av husen, säger hon. Jag bara, nej, vad säger du? Jag tycker om dem, säger jag. Så nu har jag märkt att
nu har vi liksom någon slags dubbeltradition där vi har både på insidan och utsidan ofta. Och det värsta är att de som har på utsidan vinner oftast, för de blir så mycket mer så att man märker inte de andra bakgrunden. Men vi har i alla fall en sån här lite ljusstaka hemma. Vi har en Betlehemsstjärna, säger man. Ja, vi har lite traditioner, men vi kanske inte är sådär jätteduktiga på det alltid. Min fru är nog duktigare än jag, men vi försöker i alla fall. Och det som jag fick som tanke då, det var helt enkelt en tankeställare av hur vi även som människor, vad advent och vad julen innebär för oss. Om det här, alla ljusgrejer på utsidan, om det är viktigare än det som är på insidan. Och därför är det billigare för mig att tända. Nej, jag tror det var nästan det. Därför går jag att få den här från min mor någon gång. För jag tycker det är ett ganska gulligt litet hus. Och så kan man ha ett ljus i det. Jag tar hon och gör sådär. Så nu är frågan, hur många är det som ser att det finns ett ljus? Ja. Ser alla ljuset? Ja. För det är ingen som missat? Nej. Ingen alls? Joel, har du sett? Ja. Nej, han tittar inte. Så då får ni tänka att det ljuset är symboliserat advent hela vägen. Då kan jag både första, andra, tredje och fjärde. Men har du det här lite grann i tanken när vi läser texterna om det handlar om idag om riket och vad det innebär på insidan. Så ha gärna med tanken om ljuset här som lyser på insidan. Och att det här får symbolisera inte bara ett hem och ett hus utan ditt och mitt hjärta och ditt och min helhet som varelse egentligen, kropp, själ och andra. Jag ska läsa ifrån Markus 1. Det är en av de texterna man brukar läsa. Markus 1 på vers 14. Då är det Jesus som säger så här. När Johannes hade blivit fängslad kom Jesus till Galileen och förkunnade Guds budskap och sa: tiden är inne, Guds rike är nära. Omvänd er och tro på budskapet. Så Jesus, när Johannes döparen har blivit fängslad, säger han: tiden är inne, omvänd er, Guds rike är nära. Så Jesus själv säger att Guds rike är nära och ni behöver omvända er för att tro på budskapet. I Lukas kapitel 17 så det är en annan av de texterna som man läser på andra advent om Guds rike kommer som ska läsas lite längre. Kapitel 17 i Lukas vers 20. Tillfrågad av fariseerna om när Guds rike skulle komma svarade han, alltså Jesus svarade detta: Guds rike kommer inte på ett sånt sätt att man kan se det med sina ögon. Ingen kan säga, här är det, eller där är det. Nej, Guds rike är inom er. Till lärjungar sa han, det ska komma en tid då ni längtar efter att få uppleva en enda människosonens dagar, men inte får det. Man ska säga till er, där är han, eller här är han. Spring inte dit där de pekar, rusa inte efter dem. Till liksom blixten flammar till och lyser upp hela himlen från horisont till horisont, så ska människosonen visa sig på sin dag. Men först måste han lida mycket och förkastas av detta släkte. Som det var i Noas dagar, så ska det bli under människosonens dagar. Folk åt och drack, gifte sig och blev bortgifta, ända till den dag då Noa gick in i arken och floden kom över dem och gjorde slut på dem alla. Eller som på Lots tid. Folk åt och drack, köpte och sålde, planterade och byggde, men den dag då Lot lämnade Sodom regnade eld och svavel från himlen och gjorde slut på dem alla. Likadant blir det den dag då människosonen uppenbaras. Här säger Jesus först till fariseerna som frågade, men när kommer Guds rike? Deras bild var självklart inte riktigt den som vi läste om på första advent, att Guds rike kommer och han som är kung kommer på en åsna. Utan han kommer ju självklart komma med liksom dunder och brak och i härlighet och vara en fantastisk kung.
Och när han kommer, då kommer han upprätta ett fysiskt rike och vi kommer äntligen bli fria från romarna. För de var nämligen belägrade av romarna den här tiden. Och då svarar Jesus då: ni tänker fel. Tyvärr, det är inte så som ni tänker, utan Guds rike är inom er. Och det är ju samma sak till oss självklart. Guds rike, det är inom oss. Det är inte här eller där eller utsidan och sånt, utan Guds rike är inom er. Och Jesus sa i andra stället att omvänd er, för Guds rike är nära. Det handlar alltså inte om utanpåverket, eller det handlar inte om att Jesus ska komma i fantastisk ära och makt, utan det handlar om att jag går ut emot Jesus i mitt inre. Sen säger han, vänder sig till lärjungarna som ju då följer honom, säger han att det kommer att komma tider framöver och de säger till er att där är han och nu kommer Guds rike, eller där borta, kom hit, eller här har det hänt. Och Jesus säger helt enkelt: lyssna inte, stäng till öronen. Bry inte om vad de säger. För de har ingen aning om vad de säger, för det är inte sant. Utan när jag kommer tillbaka, då blir det inte bara i härlighet, utan då blir det fantastiskt mäktigt. Då är det som när blixten kommer från ena sidan till den andra. Det kommer vara synligt för alla på en gång. Det kommer vara mycket, mycket, mycket mer än vad ni förväntar er. Så att, var inte oroliga, ni kommer veta när det händer. Så att lyssna inte på dem som säger att kom hit, här är det, eller någonting annat. Utan Guds rike är inom er och jag kommer att komma tillbaka. Och då, den dagen, den stunden, då kommer ni märka det. Och advent, det betyder ju ankomst. Man kan också tänka återkomst. Finns också i ordet. Somliga av oss tänker nog mer så här: ja, jul, Jesus barnet, julklappar, trevligt och mysigt och allting. Ja, vi väntar ju på att Jesus barnet ska komma. Det är det vi väntar på. Det är den ankomsten vi väntar. Och det är en del av det hela. Advent är att vi har en förväntan på att få läsa texten igenom hur Gud väljer att komma som människa, som ett barn, komma hit till jorden. Men det finns ju en annan del i det hela också, som Jesus pratar om här med riket och komma tillbaka igen. Men det är en mycket mäktigare bild. Och vi ska läsa den bilden. Det är inte så ofta man läser den på advent, men jag tycker att den är kanske nog så viktig. Den är från Uppenbarelseboken. Kapitel 5. Och det är hela kapitel 5 faktiskt. Då har vi en helt annan bild. Då är det inte Jesus barnet längre som vi tänker på, utan här helt plötsligt så är det en bild i himlen. Johannes har fått en uppenbarelse, en syn. Han ser saker, vad som pågår i himlen. Och så finns det en viktig bok som behöver öppnas, och ingen kan öppna den. Och jag såg i högra handen på honom som satt på tronen en bokrulle med skrift på både framsidan och baksidan, och förseglad med 7 sigill. Och jag såg en väldig ängel som ropade ut med hög röst: vem är värdig att öppna boken och bryta sigillen? Men ingen i himlen eller på jorden eller under jorden kunde öppna boken och se den. Och jag grät häftigt över att det inte fanns någon som var värdig att öppna boken och se den. Men en av de äldste sa till mig: gråt inte. Se, han har segrat, lejonet av Judas stam. Skottet från Davids rot, han kan öppna boken med dess 7 sigill. Och jag såg att mitt för tronen och de 4 varelserna och mitt för de äldste stod ett lamm. Och det såg ut att ha blivit slaktat. Det hade 7 horn och 7 ögon, som är Guds 7 andar som har sänts ut över hela jorden. Det gick fram och tog boken ur högra handen på honom som satt på tronen. Och när det tog boken föll de 4 varelserna och de 24 äldste ner inför lammet, var och en med en harpa och en guldskål fylld med rökelse, som är de heligas böner. Och de sjöng en ny sång: du är värdig att ta boken och bryta dess sigill. Ty du har blivit slaktad, och med ditt blod har du friköpt åt Gud människor av alla stammar och språk och länder och folk. Du har gjort den till kungadöme mot vår Gud, till präster åt honom.
och de ska vara kungar på jorden. Och jag såg och jag hörde rösten av många änglar som stod runt tronen och varelserna på de äldste. Deras antal var miljarders miljarder, tusen och åter tusen. Och de sa med hög röst: Lammet som blir slaktat är värdigt att ta emot makten och få rikedom och vishet och styrka och ära och härlighet och lovsång. Och allt skapat i himlen och på jorden och under jorden och på havet och allt som finns där, hörde jag säga: Den som sitter på tronen, honom och lammet tillhör lovsången och äran och härligheten och väldet i evigheters evighet. Och de fyra varelserna sa amen. Och de äldste föll ner och tillbad. Det här är en fantastisk adventsbild av med sig. När vi nu är i advent, vi är mitt i andra advent, så har den här bilden, samtidigt som du har bilden om hur Jesus valde att komma som en liten bebis och finna sin krubba, kom hit till jorden som helt försvarslös. Samtidigt så har du samma bild egentligen, lammet som blivit slaktat. Jag uppväxt på en gård med får och sånt, har med många gånger när man slaktar. Och ett lamm som har blivit slaktat, det är liksom, det är ingen makt och rikedom och härlighet i det. Utan det är, då är det ju slut egentligen. Men Jesus segrade på korset. Han blev slaktad. Och i och med att han offrar sig själv och blir slaktad, så tillhör makten och äran och härligheten honom. Och det är det som är våra topp som kristna. Att vi väntar på hela julens budskap om hur Kristus kom hit till jorden. Men vårt slutmål, där vi verkligen längtar efter det här riket, kommer på riktigt, fullt ut ibland oss. Och vi får verkligen vara fullt ut en del av riket. Och där, när vi står där inför tronen, får vi vända här, då tror jag att vi kommer fyllas med sån tacksamhet, så vi kommer fylla med. Det står här att allt skapat i himlen och på jorden och under jorden och på havet och allt som finns där, hörde jag säga. Visst, allting alltså. Den som sitter på tronen, honom och lammet tillhör lovsången och äran och härligheten och väldet i evigheters evighet. Vi kommer med den lovsången. Precis, visst är det härligt. Och vi kommer alltså att få se honom som har segrat en gång. Och det kommer inte vara så att vi måste springa hit och dit och inte veta hur det funkar, utan när det händer, då är det uppenbart för oss alla. Och det är det där som vi faktiskt väntar på. Det är den ankomsten som vi väntar på. Och en väldigt viktig del i det, för att vilja vänta på den ankomsten, det är det här. Det är ljuset som brinner in i det här huset. Det är att du och jag, precis som Jesus sa, Guds rike är nära. Omvänd er. Om vi omvänder oss i våra hjärtan, oavsett hur många gånger vi gjort det tidigare, och säger: Jesus, välkommen in och ta den plats som du vill ha i mitt hjärta. Då är det så att då har vi en fantastisk framtid framför oss. Då har vi en advent som är alldeles underbar. Vi ska läsa ett ställe till, det sista som jag har skrivit ner. Det är från Romarbrevet. Kapitel 15. Det är också en av texterna man brukar läsa på andra advent. Romarbrevet 15 och vers 4. Till och med 7. Alla profetior i skriften står där för att undervisa oss, så att vi genom vår uthållighet och den tröst skriften ger oss kan bevara vårt hopp. Måtte uthållighetens och tröstens Gud göra er eniga efter Kristi Jesu vilja, så att vi alla med en mun prisar vår Herre Jesu Kristi Gud och Fader. Godta därför varandra så som Kristus har godtagit er till Guds ära. Ska läsa det en gång till. Alla profetior i skriften står där för att undervisa oss, så att vi genom vår uthållighet och den tröst skriften ger oss kan bevara vårt hopp. Måtte uthålligheten så tröstens Gud göra er eniga efter Kristi Jesu vilja, så att ni alla med en mun prisar vår Herre Jesu Kristi Gud och Fader.
Godta därför varandra så som Kristus hade godtagit er till Guds ära. Det ligger i det här med adventsbudskapet att vi tillsammans jobbar med texterna, läser texterna om konungen som kommer, Jesusbarnet som kommer hit, hur han själv väljer att dö på ett kors och hur han sen är segraren. Och att vi funderar vad det gör med oss som människor och vad det gör med oss som församling och kristna tillsammans. Och alla profetierna står där för att undervisa oss och hjälpa oss att få uppenbara om vad det här betyder. Och i slutändan så är målet att vi tillsammans prisar honom som är värd all pris, all ära. Det är det som julen handlar om egentligen. Att vi ska förstå än en gång vad gjorde Gud för oss. Och vad innebär det för mitt liv? Omvänd er. Guds rike är nära. Guds rike är inom er. Jesus kommer tillbaka synligt. Det kommer inte vara hit och dit. Det är inte fokus. Vårt fokus är tillsammans. Ska vi prisa honom det handlar om. Och en dag så kommer vi göra likadant som den här himmelska synen som vi hade såg i uppenbarelseboken. Han kommer vara den enda som har möjlighet och makt att öppna bokrullen. Och han kommer också få tillbedja på ett sätt som kommer vara alldeles fantastiskt. Men vi kan börja redan nu med att ge våra hjärtan och tända ett ljus och låta det brinna och blåsa liv i det. Och låt den här julen inte bara bli liksom lampor på utsidan och trevligt och vi ska ha gemytligt och mysigt i vår familj och få inte bli ovänner och allting, vi klarar oss den här julen också. Liksom. Utan tänk lite djupare, någonting mer. Någon slags förändring här inne. Att Jesus får vara någonting ännu mer än han varit hittills. Det är mitt liv. Och tillsammans enligt hans vilja så får vi prisa honom. Amen.